Onas. Nej, det är inte vet du. För att en hake visserligen kanske skulle anses att Palmemordet var löst. Men de som hittar mig, de skulle aldrig kunna få någon del av belöningen. Va? Det är det som är haken, vet du. Så det var fan, man får inte 50 år, bara får man hitta mig med ett bekännelsebrev. Men jag kan tänka mig, vi ska bara spekulera i det va. Att det snutarna här som sitter på nätterna va. Ja fan, det är en bra plan Åke, vi gör det. Ja. Typ alltså. Du verkar lite uppjagad. Är du påtänd eller packad nu? Du har inte tagit någonting nu alltså? Nej, jag har inte tagit skit. Inte. Hur lever du idag? Vad tar du annars? Amfetamin, sprit, vad lever du på? Jag lever på? Jag lever på nyttiga juicer och drycker och sådär. Jag checkar inte så ofta mat, det måste jag säga. Är du verkligen oskyldig? Ja, alltså, vad säger jag om det? En man tilltalade en gång Jesus och sa så här. Gode mästare, Jesus avbröt mannen och sa, varför kallar du mig god? En finns som är god. Och han var ändå, efter vad som sägs och vad man vet, utan synd. Så att oskyldig vet jag inte. Det vill jag inte påstå att det är oskyldigt. Det är ju tajt. Då skulle jag alltså frita mig själv då från någon som helst dom den yttersta. Men jag menar, är du verkligen oskyldig till mordet på Olof Palme? Ja, det är alltså, det är jag ju. Det är jag ju faktiskt. För att, jag menar, det spelar ju i praktiken efter vad jag har hört ingen roll. Om jag skulle sitta och säga här nu att jag är skyldig, så enligt en professor i straffrätt så skulle det i praktiken inte räcka för åklagaren som till grund för resning. Utan det är bara ett vapen med mina tryck som gäller. Så att jag skulle kunna säga att jag är skyldig, men det finns ingen anledning, jag är oskyldig. Du, vem tror du kan ha haft motiv att mörda Palme? Ja, vet inte jag. Hans fru kanske. Det var en spontan tanke, det vågar jag säga. Alltså först, med samma, det var min första spontana tanke alltså. Att, ja, helt enkelt att, ja, någon anledning alltså. Men om du tänker lite längre, du har ju läst tidningarna som alla andra har fått reda på att hon var med och hon blev också skjuten. Så om vi bortser från den där första spontana tanken som inte verkar så jävla genomtänkt. Vem kan ha mördat honom? Ja, ja. Vem kan ha mördat honom? Vem som helst. Jag råkade vara i Sollefteå då, 68, när de hade gått in i Tjeckoslovakien, Sovjet. Och då så sa han väl någonting om diktaturens kreatur va. Och sen när Franco höll på att härja då vid tillfället så sa han satans mördare va för mig. Så att jag menar, det finns ju folk som är hur långsinta som helst då. Ryssarna säger så att jävla mycket schackspelande folk 42 dagar så jag vet inte. Och vem man har trampat på tårna. Du vek ut din härtidning för ett tag sedan. Varför vits med att visa kuken där? Visa kuken? Jag fick 25 000 spänn. Hur många människor har du dödat? Det talar jag inte om. Men det kan jag inte tala om. För att jag drar på svaret där lite. För att jag vill ge utrymme för spekulationen. Jag vill att folk ska tro att jag helst att jag mördar många. Det vill jag att de ska tro. Alltså min statistik säger alltså på 600 då. Alltså vid tre tillfällen så har jag inträffat då. Alltså det var 200 gång att det går över gränsen. För det vet ju, det fattar ju vem som helst att Den springande kvintessensen i ett rån, vare sig det mot en inrättning, penning eller enskild, det är ju alltså att hotet ska fungera va. Ja, och att det ska, för att när man måste gå över den gränsen, då är det hets, då är det ju panik va. Ja, så att, men det händer en gång på 200 då enligt min statistik. Så svara ärligt, hur många brott har du begått sedan du släpptes? Nej, det kan jag inte säga. Jag har inte begått något brott. Jo, jag kanske har gått och, ja, jag vet inte. Håll käften på den här slå ner och knulla, kanske har sagt till någon. Det är väl olaga hot, jag kan inte veta det. Nej, det har inte begått något brott. Nej, för fan. Vad ska samhället göra åt återfallsförbrytare som du är? Jag är inte återfallsförbrytare. Jag ska tala om för dig att sen jag frigavs från interneringen 83 i januari och började bo här. Så har jag bara suttit inne för några örfilar alltså. Det är sagt i samband med mitt namn, Sveriges farligaste man. Torkar jag. Jag menar, det säger, alltså, en människa som kan säga en sån sak, han är helt klassad alltså. För att jag menar, den människans logik va, den är så här lite värd. Jag menar, vad menas med det? Är det alltså måttstocken då? Pettersson är kapabel enligt alltså potentiellt
kapabel att begå åtminstone 110 kommande mord. Men Svartenbrandt hamnar högst på 107, va? Vad löjligt. Kvinnor och barn. Säger de att jag är Sveriges farligaste man? Nej, det gör du inte. Ja. Hur mycket pengar fick du när du friades? 300 papp. Hur mycket har du kvar? Ja, vad ska jag? 30 000. Nej, nu ljuger jag. Jag ljuger inte. Du, Christer, varför skaffar du inte ett hederligt jobb? Hederligt jobb? Varför jag skaffar ett hederligt jobb? Jag kanske har det. Jag tänkte på en sak. Men du har ju inte, vad jag förstår, behov av någon medarbetare. Men annars skulle jag kunna sitta där med det och bara titta på honom så här. Sen, bedöma det. Så. Ja, hederligt jobb, alltså går på morgonen, jag vet inte. Jag jobbar så mycket mina dagar. Men man får inga ATP-poäng på kåken, vet du. En del räknar ju, vet jag, jag har gjort 30 jobb på kåken, så här, men då räknar de hela perioden. Va? Men jag räknar bara varje dag bakom galler, det blir 17 år. Nu är du pensionär, va? Ja, det är jag. Det är jag. Det blev ju ett... Hur känns det för en kille som inte är så jävla gammal och som ändå har lite kraft för att sitta som pensionär och leva på skattebetalarnas bekostnad? Ja, det känns ingen fel för det, för att jag får inte en ATP-poäng fast jag har jobbat för 7 på kåken. Det ska jag tala om för det. Dråpet som du dömdes för, varför högg du ner den killen? Ja, det ska han bara ha. Nu ska du dö din gris, ja. Jag har varit förbannad på honom. Det är min bit. Och jag menar, det är klart. Det är så vi skrivit i stjärnorna. Jag är ingen domare. Alltså jag var ju... Ja, det är det. Var det någon du kände, eller? Nej, det var inte alls. Det var två man som angrep mig. Mm. Ja. Ångrar du någonting i det liv som du har levt hittills? Nej, ångrar. Jag vet inte. Ja, det är klart. Jag ångrar. Jag är väl lite hård i tonen. Jag kan på det sättet... åstadkomma saker som är negativa för mig själv, alltså sådär, stöta bort människor i min närhet. Hallå? Ja, visst du. Så det är så. Men det är ju på... Ja, det är ju så. Död polisen, alltså, sen är det inte mer med det. Kraftigt blod, jävligt. Misshandlar dig själv, vet jag. Vad fan, de har ju så mycket annat att göra. Vad ska man låta... Alltså, uppta deras tid med och låta dem misshandla för, tycker jag. Nej, för helvete, medborgare. Har ni möjlighet så... Lättare jag spörde, misshandla er själva, vet du.